Det måste vara massor med experter när man berättar att man ska åka Vasaloppet och sen är det flera som har åkt många gånger som säger såhär, det här måste du göra. Vad har de sagt åt dig och du har bara skitit i det? Gråt inte från tredje stationen. Ja, men det är bra. Men vänta, är det första Vasaloppet?